Jag heter Nor och idag vill jag göra en trana för de som dog av atombomberna för 75 år sedan. Du kan också göra det. Jag ska visa hur du gör. Du behöver ett helt fyrkantigt papper som du viker två gånger tvärs över och två gånger på diagonalen. Ett barn som hette Sadako började vika papperstranor och sedan dess är det en symbol för fred. Sadako bodde i Hiroshima och blev sjuk av atombomben när hon var 11 år. Hon bestämde sig för att vika 1000 tranor för att få önska sig vad hon ville, att bli frisk. Sen kan du fälla ihop pappret så här. Sen viker du en spets på båda sidorna av pappret så här. Sadako hängde tranorna över sin säng på sjukhuset. Hon hann vika 644 stycken innan hon dog. Om kärnvapen skulle användas mot Stockholm där jag bor, skulle ingen av oss som bor här finnas kvar efteråt. De kärnvapen som finns nu är mycket större än atombomben som drabbade Sadako. Men det går att förbjuda kärnvapen. Över 80 länder har redan skrivit på ett förbud. Sverige har inte gjort det och det tycker jag är väldigt konstigt och dåligt. Sen är det lite klurigt. Du ska öppna upp flikarna och vika in kanterna på båda sidorna. Så här. De som har kärnvapen pratar om att använda dem istället för att förstöra dem. Det är många fler som vill förbjuda kärnvapen än att ta kvar dem. Vi måste visa att vi finns. Sen tar du tranans båda ben och viker så här. Om vi visar hur många det är som inte tänker ge oss för en kärnvapen är förbjudna, kanske politikerna här i Sverige förstår att de måste skriva på kärnvapenförbudet. Sen viker du upp benen till att bli en hals och en stjärt, så här. På ena sidan sätter du en näbb. Sen kan du vika ner vingarna och tranan är klar. När du är klar din trana ska du hänga upp den, fota den och dela den med hashtag NuclearBen. Ingen ska behöva dö av kärnvapen igen. Vilken trana du också.